50% av basket, spelar försvar. Men på skolhemsträningarna så lägger vi extremt lite tid på försvar, utan det är individuell offensiv utveckling. Men samtidigt lite defense, framförallt att då vi spelar att man pratar ur ett defensivt perspektiv och har övningar med ett defensivt fokus istället för att springa runt och zigzag-slida. Defensiv stance, Arvid Wittenmark. Vad är viktigt som vi har i vår defensiva stance? Att man är djupt. Yes, varför? För att man ska vara explosiv och? Ja, och? Ställ dig på raka ben. Ställ dig på raka ben. Liksom en låg stans. Och ställ dig på hela ben. Ju bredare stans vi har, desto svårare är det för offens att ta raka linjer mot korgen. Jag vill att vi jobbar push and pull. Förr i tiden så lärde man ut push and drag. Alltså att man skulle dra sig fram med den yttre foten. Och det går inte så snabbt. Och basket går snabbare och snabbare, så vi måste kunna trycka och dra samtidigt. Så vi är en låg stans på tårna. Vi trycker och vi drar. Och så försöker vi vara så kvicka som möjligt i vändningarna. Kör bara några gånger. Redo? Djup stans. Tryck och dra. Kör! Kvicka vändningar. Ja, håller vi. Alla på ett led här. Ungefär i mitten. Ni följer Hannes. Hannes är offens, men han slidar också. Så när Hannes byter riktning, då byter ni riktning. Redo? Jag slidar. Ja. Och du slidar med ansiktet mot, så när du byter riktning, då styr du hela gruppen. Kör! Armen! Och! Jättebra! Nu kommer vi säga att vi ska ha näsan vid bollen, som Hannes dribblar med den handen. Dribblar han där, så vill jag vara där. Så när han byter, ska jag vara med näsan vid bollen. Och det finns en gammal idiotisk coachgrej att man inte får korsa fötterna. Och det är omöjligt att vara lika snabb som någon som springer och man ska trippa runt så här. Så nu då han byter riktning, då ska vi så snabbt som möjligt. Vi kör lite längre slide, så han byter riktning mer sällan. Då måste vi springa i kapp, Hannes. Så om jag visar när Hannes går dit, så byter han riktning. Kvicka sprintsteg tillbaka till slide. Kör! Vi kan! Yes! Vi kan! Awesome! Ja! Vi måste vara redo där också. Vi ska inte springa jättelånga steg, utan det är som en slide, fast vi vrider på höfterna, så det är här. Och sen är vi tillbaka i slide så kvickt som möjligt. Och sista tråkiga grejen. Sorry, det är mitt fel. Vi sparar det tråkigaste till sist. En boll, 5 mot 5. Vi har tova blir ljus, så mörkt mot ljus. Ljusa i offens, mörka i defens. Säkert avstånd. Aktiva händer. Vi är låg. Vi har aktiva händer och vi kommunicerar. 3 fokus nu. 2 stycken som är individuella. Eller 1 som är individuell. Låg stans. Och 2 som är med i laget. Vi har aktiva händer och vi kommunicerar. Jag är här. Jag har aktiva händer. Jag har aktiva händer. Passar med bollen till Oskar. Jag flyger med bollen. Flyger med bollen. Yes. Bollen ner i hörnet. Flyger med bollen, det är boll och smedare och så passar vi. Kör! Kommunicera sa du! Hej!
final. Fullsatt idrottar. Kör! Början så små lag bara jobbar med att flyga med bollen. Äldre lag kan vi lägga till liksom defensiv hjälp och roteringar. Vi har inte hunnit göra en EOS-linje ännu hur vi spelar försvar. Min generella är alltid spela över bollvändning oavsett om det är två guards eller en guard. Här spelar vi alltid över, då finns det två. En som kan hjälpa mig och en som kan hjälpa den som hjälper. Hör! Vi gör inte så mycket om bollen är i hörnet, så därför kan vi låta dem passa bollen i hörnet och tvinga dem att använda en linje.